Jag har redan suttit 20 minuter i kön. Jag trodde att jag kopplades fram. Nej. Det är inget till polisen. Apropå det här. Det är en bot skickad från polisen. Men det är intressant att det är Danske Bank som ska ta emot pengarna. Kommer till polisens växel och tala med Lena. Ja, hej hej. Hej. Ja, jag skulle komma fram till LPU Haninge Nynäshamn. Mm, vad gäller det där? Det här gäller ordningsbot. Ja, då ska vi se om vi har någon på plats där då, ett ögonblick. Då har de gått för dagen, de som hanterar det. De har telefon till mellan 9 och 11:30. Jaha, är det imorgon ja, också? Måndag till fredag klockan 9.00 till 11.30. Sen kan du koppla mig kanske till deras administration. För jag vill förstå varför det är Danske Bank man ska skicka pengarna till. Men har du fått, vad är det egentligen du undrar över? Varför du ska skicka dem till Danske Bank? Precis. Och vad är det för typ av ordningsbot du har fått då? Ja, det är... Bilkörning. Det är ingen jag kan koppla dig till nu tyvärr, för de som har hand om betalningarna och så, de har också stängt sin telefon för dagen. Jaha. Så att antingen får du återkomma imorgon där mellan 9 och 11:30, eller så får du, vi ska se vad de har för telefon till som har hand om betalningarna här. Mellan 10 och 14:30 där då. Det är lite bättre, ja. Alla vardagar, ja. Ja. Okej. Och det finns ingen som typ har ens administrationstelefon öppen? Inte nu, finns det ingen som kan svara på detta. Utan det är ju de då som har hand om det här med betalningarna och ordningsböter i så fall. Eller de andra där i Haninge. Det finns ingen som svarar på de här ärendena just nu tyvärr. Ja, och du har inte heller någon rimlig förklaring, du jobbar ju där. Nej, jag vet inte det, alltså det har väl med att göra att de har, ska se. Kolla. För jag märkte att även Kronobergs häkte har Danske Bank. Men då kan det väl hända att det går via det kontot. På något, att de har ett konto där, alltså jag kan inte svara på det, men de som har hand om ordningsböter, betalningar, de har telefon till 10 till 14:30. Jag har ingen aning om varför det är till Danske Bank, men nej, det har du fått en ordningsbot av polisen, så att ja, men vi måste ju börja utreda de här organisationerna, det är det som är min mening. För... Jag vet inte vilka organisationer du menar, men om det här är en ordningsbot det gäller och det är någonting med betalningen du undrar över där, kontot eller banken, då är det ju de som sitter på ordningsbotsupporten och de har telefon till 10 till 14. Men ja, det är inte det jag vill få prata med dig om. Jag har förstått det, du har sagt det tillräckligt många gånger. Men min mening är att människor frågar inte ens vilka företag anställer folk, eller hur? Så det är hela... Jag förstår inte vad du menar. Jag menar att hela polisen kanske är anställd av utländsk makt. Ja, men så är det ju naturligtvis inte. Den diskussionen tänker jag inte ta med dig, så jag avslutar samtalet. Alltså, ja, helt otroligt intressant avslutning på samtalet. Hon tänker inte ens tänka tanken. Och hon tänker inte utreda det heller. Det är så de håller på. Och snart är alla förgiftade. För de tänker inte ens tanken. De utreder ingenting som är av stor vikt. Så kan vi inte ha det.